Ja, och då kommer vi som en händelse faktiskt in på taxonomin. Rubriken så påverkar EUs nya taxonomi våra investeringar. Det har ju varit en följetong i affärspressen egentligen hur EU vill styra upp investeringarna till att gå till mer hållbara. Många svenska industrier har varit rädda för det här. De spår att de kommer bli missgynnade på olika sätt. Vi ska bena upp, försöka koll på hur taxonomin kan slå på investeringar och på svenska bolag. Vilka möjligheter kan öppna också naturligtvis. Varmt välkommen upp på scen hela panelen. Varsågod först Johanna Lundgren, Gestlöf, hållbarhetschef på SPP. Hej. Sen har vi Christian Danielsson, chef för Europeiska kommissionens representation i Sverige. Också Karl-Oskar Olming, chef för hållbarhetsstrategi och policies på SEB. Varmt välkomna. Tackar. Tack så mycket. Tack för det. Christian, jag tänkte fråga dig först. Det är ju som en utomstående betraktare är det svårt att hänga med riktigt. Det känns som verkligen levande materia i det här taxonomin. Det har varit en följetong lite granna. När kommer den träda i kraft? Vad är de viktigaste modifieringarna jämfört med utgångsförslagen? Jag tycker att Sascha var ganska bra på att beskriva varför vi behöver taxonomi. Jag tror att det är utgångspunkten. Alltså det här är ju viktigt att vi får struktur på definitionerna av vad som är en grön investering. Vad är en hållbar investering? Och det är vad det här handlar om på europeisk nivå. Det gör att vi från europeisk sida blir starkare globalt. Och vi skapar förutsättningar för, skulle jag vilja hävda, ett mer och mer effektiva investeringar på den gröna sidan som beskrevs av föregående panel. Var är vi? Ja, alltså beslutet om taxonomin fattades för drygt ett år sedan av medlemsländerna. Och vad vi nu håller på med är att definiera kriterierna för vad gäller för de olika elementen under taxonomin. Och där handlar det ju väldigt mycket om klimatet, men det handlar också om cirkulär ekonomi. Det handlar om biodiversitet, det handlar om marin miljö och det handlar också om utsläpp. Och det som kommer nu primärt, det är det som handlar om klimatet. Och då har kommissionen en särskild roll. Kommissionen är den som går fram med kriterierna efter att ha lyssnat av och talat med den grupp som du sitter i och bygger upp då en förhoppningsvis god expertis för de här kriterierna. Och där kom kommissionen med beslutet kom den 4 juni för det som gäller klimatet. Och det håller nu på att diskuteras lite av två skäl. Och det är att det är två element här som har varit omkring. Och det handlar om kärnkraft och det handlar om gas. Och hur det eventuellt ska komma in i taxonomin som handlar om klimatet. Mm. Men målsättningen är, och det tror jag är klokt för planeringen av er alla som sitter här, det är att den här taxonomin när det gäller klimatet träder i kraft den 1 januari 2022. Och är den fortfarande, kan det hända grejer i slutspurten här? Ja, alltså det som, jag vill inte spekulera i det mer än att det pågår en diskussion just om kärnkraften och gasen. Mm. Jag kan ju säga vad min chef Ursula von der Leyen sa häromdagen att när hon tittade på kärnkraft och gas så såg hon att det finns argument för att det är en övergångslösning när det gäller energiförsörjningen. Och jag tror Sascha nämnde det, alltså det är ju gigantiska behov av energi i framtiden. Och tittar vi på investeringssidan så är det storleksordningen 350 miljarder euro per år som ska investeras i energiomställning fram till 2030 för att kunna klara av de här målsättningarna med 55% nedskärning av utsläppen av växthusgaser redan då, 2030. Så att vi får se, men ambitionen som jag sa är träder i kraft 1 januari 2022. Johanna, SPP då, stor pensionsförvaltare förstås. Hur pass viktig är den här för er just nu? Vi hörde det, vi väntar och ser liksom slutförslag. Sitter ni liksom i en wait and see-läge här och sen så när ni väl allting blir officiellt så kommer ni anpassa er eller? Kör på. Nej men den är viktig, men den är kanske inte så viktig som många tror. Tillgång på data och hållbarhetsdata är dålig. Att få gemensamma definitioner och att få ett gemensamt språk i EU, det är såklart extremt viktigt. Alla steg där vi kan få bättre information om hållbarhet gör att vi kan göra bättre analyser, ta fram bättre produkter. Och det kommer ju lagkrav på oss, så det är klart att vi börjar förbereda oss på dem. Sen bara för att själva lagstiftningen och de här detaljeringarna börjar gälla i januari 2022, så är inte kraven på oss förrän senare.
Jag vet inte, det är lite svårt ibland tycker jag att greppa vad taxonomin egentligen är, och det finns ganska många missförstånd kring den. Jag brukar säga att taxonomin är ungefär som ett lexikon där man kan gå och slå upp sina aktiviteter som man sysslar med. Jag producerar bilar. Okej, den aktiviteten finns med. Om jag producerar bilar som släpper ut mindre än 50 gram koldioxid per kilometer, då är det ett bidrag till klimat, att begränsa klimatförändringarna, och då är det grönt i taxonomin. Och till en början under nästa år ska vi bara rapportera ifall vi överhuvudtaget investerar i bilindustrin. Inte om det är grönt eller inte. 2024 kommer fulla krav på oss att rapportera. Så att för det första så kommer det rullas ut under en lång tid. Och sen det andra som jag tycker är extremt viktigt är att det är det som är absolut grönt. Det som bidrar till hållbarhet på att begränsa klimatförändringarna. Men hållbarhet för oss är extremt mycket andra saker också. Det handlar om social hållbarhet. Det handlar om att begränsa koldioxidutsläppen generellt. Vi hörde det att vi har ju satt mål att minska utsläppen till netto noll 2050. Och då är det inte bara att investera i dem, den lilla andel av marknaden som är grön i taxonomin som är det viktiga, utan alla sätt vi kan minska utsläppen på är intressanta. Så det blir lätt att man tror att är man inte grön i taxonomin så är man ohållbar, och man hör att det nästan är näringsförbud om man inte är där. Och så är det inte, utan för oss så är hållbarhet bredare än bara att vara grön i taxonomin, och det kommer fortsätta vara det. Så viktigt verktyg, men det har ingen monopol på hållbarhetsbegreppet. Karl-Oskar, nu ska du få ordet här. Jag vet att du är engagerad där. Du sitter i något som heter EU:s plattform för hållbar finansiering. Som håller på med liksom nästa steg av taxonomin, eller? Mm. Vi kan återkomma till det. Vi kan börja med samma fråga egentligen till Johanna. SEB på olika plan. Hur kommer en stor bank som är involverad i så många olika delar påverkas av det här? Ja, alltså framförallt så träffas vi precis som andra finansiella institut att vi måste rapportera på vår green asset ratio. Johanna måste rapportera på green investment ratio. Vi som bank är det green asset ratio, och vårt investmentbolag måste rapportera på green investment ratio också. Men det kommer inte förrän 2024, och det är naturligtvis viktigt för oss att bygga alla processer för detta, för vi som bank sitter man inte med bara en eller några få produkter. Det är väldigt många produkter, väldigt mycket data som måste liksom fungera. Så det blir viktigt, och det kommer ju bli en, det kommer naturligtvis bli lite beauty contest i framtiden med vem har den högsta green asset ratio naturligtvis. Samtidigt så vet vi att det är lite trubbigt mått i och med att man tittar på allt som är grönt på bankens balansräkning i relation till den totala balansräkningen. Och den totala balansräkningen på en bank innehåller väldigt mycket olika saker som inte har med taxonomin att göra. Så att det blir väldigt svårt att jämföra olika banker som olika affärsmodeller. Det är väl en del. Så att försöka maximera green asset ratio blir intressant, och då kanske det blir nya finansieringsstrukturer kan man tänka sig. Mm. Man kanske vill göra mer såna här use of proceeds financing snarare än rena generella corporate purpose loans. Det är väl en sak. En annan sak som jag tycker är intressant är att taxonomin pratar ju inte bara om vad som är grönt. Den har också någonting som kallas för do no significant harm. Alltså du får inte göra någon signifikant skada på andra miljöområden förutom den som du ska vara bra på. Aha. Och det blir ju ganska intressant också av två anledningar. Ganska komplicerat också. Låter. Ja, men det gäller ju att du inte maximerar ett miljöområde på bekostnad av andra. Och det är ju ganska naturligt att man har försökt skapa någon slags balansering här. Och för oss blir det ju rätt intressant då att vi kan både ha en benchmark på vad som är riktigt grönt, men vi kan också titta på bland våra kunder, har ni områden där ni faktiskt gör signifikant skada? Så att när vi börjar titta på olika policies och liknande så blir ju det en väldigt bra liksom, basnivå. Vad är det man åtminstone måste ha för att vara hel och ren så att säga? Mm. Så den ger en annan medskick, inte bara på vad som är grönt. Det är väl det. Sen så vill vi gärna tänka några steg framåt också, och då är det så att det kommer ju mer med taxonomin. Det är ju inte bara det gröna, utan nu jobbas det ju på att göra en full taxonomi från vad som är grönt, det som är mitt emellan och det som är skadligt. Och när det finns så kan vi ju tänka oss att det kan börja komma kapitalkrav och liknande. Så att vi måste ju redan nu börja tänka lite grann på vad är det vi egentligen har i vår balansräkning? Hur snabbt rör det sig? Vad kan hända om några år när regleringar läggs på det här då? Precis, det låter ju som ständig utveckling det här verkligen. Och jag måste fråga dig Christian, nu ska jag bli lite journalist här igen, men det vi har skrivit om mycket, det är ju förstås hur svensk
vissa delar av svensk industri, inte minst skogsbruk men även kraftindustrin, har varit ganska upprörda ibland över taxonomins utformning. Vad är dagsstatus där? Är allt det där löst? Har de anledning att vara nöjda? Jag tror att det är lite som, jag tror Johanna pekade på det, att det har blivit en diskussion som att taxonomin är det enda sättet att investera hållbart. Mm. Och så är det ju inte, utan taxonomin är ju lite av en gold plating. Det är vara riktigt, riktigt hållbar, och det är no significant harm. Så att det gör ju att det har nog blivit en liten ställd fråga då ifrån flera sektorer, att innebär det här då att vi inte kommer att få någon bra finansiering i framtiden? Det är väl ungefär så som resonemanget har gått. Och där tror jag man måste se det utifrån det perspektivet, att alltså det här handlar om, taxonomi handlar om en aspekt av grön, av hållbar finansiering. Sen finns det väldigt mycket annat som också är hållbart men som inte hamnar i taxonomiklassificeringen. Sen till din fråga, jo det är korrekt, och det är så det ska vara. Kommissionen la fram ett förslag för samråd. Det blev reaktion ifrån skogsindustrin, det blev reaktion ifrån vattenkraften, det blev reaktion också ifrån de som är på med bygge. Och jag kan försäkra om att ifrån en rad andra länder kom det också reaktioner. Totalt tror jag det var 46 000 synpunkter som kom. Fast på helt andra områden? Ja, det är väl samma, men också okay. Att Finland nog väl rätt nära oss. Men sen är det en hel del som har kommit på andra områden. Jag kan tänka mig att det fanns några som hade synpunkter på jordbruket till exempel. Jävlar, slutsatsen av det där då, det blev att kommissionen satt sig ner och stökade om, och det kom ut någonting som tog hänsyn till en del av de här synpunkterna. Till exempel att i skogen så kom synpunkten att det var väldigt mycket som skulle göras av alla, oberoende av hur stor man är och sådär. Det tror jag man tog om hand. På byggsidan så var det att kategorin A ur energieffektivitet, som ungefär 1% av svenska byggnader skulle omfattas, och där ändrades det också och blev betydligt mer, jag tror det är 15% idag. Så kommissionen gjorde ju det här samrådet för att just få synpunkterna, och så blev det resultatet som det ligger på bordet. Johanna? Ja, men jag tror lite som det du säger, risk. Kritik har man tagit till sig och saker har blivit bättre, men jag vill verkligen återigen betona att man inte ska tro att man inte får finansiering eller att man inte är en intressant investering om man inte är grön i taxonomin. Dessutom är det en del branscher som inte ens finns med i det här uppslagsverket, och de måste ju fortfarande kunna få en finansiering också. Och det finns ett annat exempel som är ganska talande med kraftproduktion, för att om man producerar el där med lägre utsläpp än 100 gram koldioxid per kilowattimme, då är man grön. Om man producerar med mer utsläpp än 270 gram, då gör man signifikant skada. Men däremellan då, man kan producera 101 gram och man kan producera 260 gram. Och man kan gå från 260 till 101 och fortfarande inte bli grön. Betyder det att man inte gör en bra sak för klimatet? Mm. Nej, men såklart inte. Och vi vill fortfarande vara med och investera i de som gör bättre. Vi måste sluta att göra allt det dåliga. Och skulle vi bara, i alla fall ur vårt perspektiv som pensionsinvesterare, om vi bara skulle investera i det som är grönt idag, som man tror är 2-5% av marknaden, så skulle det inte vara bra för plånboken som vi pratade om tidigare, för då blir de värderingarna eller de tillgångarna övervärderade om alla bara ska maximera på det. Så jag tror man måste se lite på att investerarna, taxonomin tar liksom inte bort behovet av ESG-analytiker och försöka tolka den här datan, utan det är ett bra verktyg, men man måste lita på att vi kan se bredare än så och liksom inte bara analysera taxonomin utan helheten. Exakt. Jag förstår. Hörrni, satan vad tiden går här. Men vi får inte glömma lite av den röda tråden här hela den här eftermiddagen, har varit AB Sverige, hur vi då kan gynnas av den här hållbarhetstrenden. Och då skulle jag vilja fråga, baserat på taxonomin och hur den verkar se ut, då undrar man ju hur pass stor game changer det här blir, om det blir några särskilda, om vi kommer bli nettovinnare eller förlorare på det här, om det finns några specifika branscher man ska hålla ögonen på. Nu får ni svara kort, men jag vill ha ett svar från allihopa. Börja du. Ja, framförallt om vi tittar på det vi har gjort, vi har utvecklat modeller för att titta på taxonomi alignment i Europa på europeiska listade bolag, och där kan man väl säga att generellt sett så ligger faktiskt svenska företag lite översnittet i Europa, så redan där så har Sverige en fördel. Men sen kommer man till det här med game changer, och man kan ju prata i all oändlighet om just vattenkraft och skogsbruk, men jag tror inte där vi har vår game changer, för de jobbar ganska bra redan. Game changer är nog Henrik Henriksson och den typen av investeringar. För att vad som händer i taxonomin är att den är ju inte statisk, utan den är dynamisk. Så att när en teknologi når kommersiell
när den är kommersiellt gångbar, då är det den som sätter nivån för vad som är möjligt på bäst, som är bäst inom. Man höjer ribban hela tiden. Precis, vilket innebär att när vi får en kommersiellt gångbar fossilfritt stål, då kommer man plötsligt gå ner från att ligga någonstans där över ton, 1,5 ton per koldioxid per ton stål till noll. Och då plötsligt så är det bara några få i världen, och kanske två av dem sitter i Sverige, som är taxonomy aligned. Då blir kapitalet väldigt intresserad av de här. Så att game changing tror jag handlar väldigt mycket om de här teknologiskifterna vi ser som kommer driva taxonomin framför sig. Och då har vi vissa spännande teknologier i Sverige som händer. Så att, jag tolkar det som att Sverige blir vinnare, svar. Men, och jag håller med. Jag önskar att nästa gång man får komma hit så pratar vi om disclosure-förordningen, alltså om hållbarhetsrelaterade upplysningar, eller hållbarhet i IDD och MIFID, eller några av de andra 10 punkterna som EU sysslar med kopplat till hållbar finans. För att det är alltid bara taxonomin som diskuteras, men det måste ses i sitt perspektiv. Och jag tror att hela det här paketet tillsammans, det blir en game changer, för att det blir ett ökat fokus på hållbarhet. Investerare ställer fler frågor, vi blir granskade på hållbarhet, fokus flyttas dit, och det tror jag gynnar Sverige och Norden, för att vi ligger långt fram på hållbarhet. Så att fokus på hållbarhet ger det, och det tror jag att vi vinner på. Christian? Ja, alltså teknikutveckling, då är det bra för Sverige. Sverige ligger långt framme. Vi ligger bäst i Europa när det gäller såna här, vad heter de nu, unicorns. Så att jag menar, det finns där. Det andra är det här med den övergripande bilden, nämligen det är ju hållbarhet det handlar om. Det handlar om klimatfrågan. Det handlar om 2,4 graders uppvärmning. Och då blir det här väldigt viktigt för att styra hela ekonomin i en riktning som gör att vi kan klara de målen som vi har satt. Och där är Sverige också långt framme. Så positivt, positivt på alla tre. Bra avslutning. Stort tack för det, Christian Danielsson, Johanna Lundgren, Gestlöf och Karl-Oskar Olming. Stort tack för att ni kom hit. Tack för det. Tackar.